Har du den också, eller? Ja, tack. Ja, men jag tar dem bort till taxi. Oh, vad snäll. Det går bra. Hon har sig. Ta plats, var vänlig. Stäng dörrarna. Välkommen till Eskilstuna. Här befinner du dig centralt i Sverige. Läget och de fina kommunikationerna ger kommunen en utmärkt placering på Sverigekartan. Ett bra vägnät med bland annat E3:an ger snabba landsvägstransporter. Moderna flygplan trafikerar Kjula flygplats med taxi och företagsflyg. Eskilstuna, staden mellan sjöarna, med många båthamnar. Här ligger Torshälla, en småstadsidyll vid Mälaren. Klosterkyrka, mitt i stan, en Eskilstuna-profil. Kommunen erbjuder företagen bra alternativ för mark och lokaler. Den långa hantverks- och industritraditionen förs vidare. Här nere ligger Faktorimuseet och här levandegörs en stor del av stans industrihistoria. Ja, tack. Oh, alltså. Ja, men det är okej. Okay. Nej, nej, jag tror att potten är extra. Ta den. Jag kan tack. Hålla den eller inte. Tack ska du ha. Har man inte ätit för mycket av den? Jag tar risken. Nej, jag vill inte ha någonting. Jo, lille vän. Nej, sa jag. Därför missar jag tåget. När går nästa tåg då? Det har redan gått. Nej, det är med. Men jag har ingen brådska. Vilken tur. Varsågod, tack körsbär. Tack. Tar ett jag också, tror jag.
När klär du av tåget då? Nej, jag får det här i Eskilstuna. En jättemysig stad. Är det? Mm, det är det. Det finns massor att göra också. Vadå? Ute vid Sundbyholm till exempel, där finns ett gammalt slott från 1600-talet och sen alldeles bredvid har man byggt en kursgård. Så där är det ofta stora konferenser nu. Ja, sen så finns det en jättefin småbåtshamn. Det är så mycket vatten här omkring och jag tror att vi har över 25 badplatser. Men det finns ju mycket annat att göra här i Eskilstuna också.